Tjenare i natten här. Nu ska jag göra lite parodi här på Arbetsförmedlingen. Jag har min mobiltelefon här. Det är ingen som är på andra sidan utan det är jag som låtsas ringa så att säga. Det var ju samma som jag gjorde med Försäkringskassan. Nu är det där Arbetsförmedlingen. Nu ska vi höra vad de säger. Nu kör vi. Är det Arbetsförmedlingen? Ja, hej, jag heter Hasse Johansson och jag får reda på att söka jobb. Det är väl här man vänder sig för att få ett jobb. Ja, det heter ju Arbetsförmedlingen, vad dum jag är. Man förmedlar jobb alltså. Ja, jag förstår att... Va? Om jag inte fattar. Det är klart jag fattar att man söker jobb, eller vad menar du? Ja, ni förmedlar väl jobb eller? Är det ingen arbetsförmedling eller vad är det förmedlar ni för någonting? Jag hoppas inte något snuskigt ni förmedlar, för det vill jag inte veta av, utan det är... Jag söker ett arbete. Förlåt? Jag har arbete, ja. Ja, hur gammal jag är? Ja, det är med saken att göra, jag söker ett jobb. Alltså, ni måste veta hur gammal jag är. Ja, då ska jag tala om för er att jag nyligen fyllt 78 år. Men jag är faktiskt som en 50-åring och fullt kapabel till att jobba. Jag är mekaniker, jag kan göra det mesta. Inte det mesta, flesta. Nej, det mesta sa jag. Ursäkta mig, jag blir så upprörd så. Jo, jag kan göra det mesta faktiskt. Jag har väl gjort på det ena, andra, lattat skit och tagit i skit och... Alltså, ni har ingen skit. Ni tar ingen skit? Nej, det förstår jag mycket väl. Ni är ju tjänstemän med slips och skjorta och kostymer och grejer och vita naglar och fina händer och så. Så ni tar väl ingen skit? Nej, det kan jag tänka mig. Det har jag väl aldrig trott heller. Tycker ni att jag är arrogant? Ja, nej jag är väl inte. Jag är migrant. Inte arrogant, jag är migrant. Nej, jag är född i Sverige som migrant. Ja, precis. Men kan man inte vara född i grann? Kan man inte vara född i landet som migrant? Är du en stor skant, eller? Nu får du skärpa till det, tycker jag. Alltså, får jag fråga, vad heter du? Är du som är tjänsteman jag pratar med nu? Vad heter du? Vad sa du? Vad heter du, frågar jag. Jag har rätt att få veta på det. Gunnar. Gunnar, vadå Gunnar? Gunnar Friant, eller vadå? Får du skärpa till det lite grann, för jag kommer anmäla dig till det här till... vad fan man nu vänder sig till. Det är ju någon chef på Arbetsförmedlingen. För att den här typen av personer som du är, det ska inte du ha det jobbet. Du ska sopa gatorna eller någonting. Vad kallar du mig för? Hörru, nu får du nog ta lugnen ner lite grann, för jag är väldigt lugn. Men vänta tills jag blir upprörd så ska du se på fan. Ja, det är inget hot, det är ett löfte. Mm. Så nu ser du till att pilla fram ett jobb till mig. Jobb, ja. Ja, jag är 78, ja. Vad har det med saker att göra? Jag kan väl fan jobba med 78. Om jag är 98 eller 108, jag kan väl jobba för det. Om jag är vital och känner mig pigg, eller? Jag är inte svin, inte pigg, alltså jag är inte svin. Jag menar pigg är pigg. Ja, pigg på svenska betyder alert eller någonting om du inte fattar. Ja, pigg är ju svin, det vet väl jag också, men det är inte så jag menar. Nej, är du helt borta av minnen eller? Ja, det sämsta jag var med om, vilken jävla arbetsmiljö du är. Har de tappat dig i golvet när du var liten eller vadå? Vad sa du? Jo, jag sa om de tappat dig i golvet när du var liten, för du verkar vara skallskadad. Ja, du får anmäla mig hur mycket du vill. Det är ett jävla stolpskott. Men jag tror inte vi har så mycket mer att tillspela varandra, du och jag. För du verkar ju helt bakom järnridån. Jag måste säga, DDR. För det var de ju järnskadade bakom järnridån. Ja, det gick ett järn igenom det. De tog sig säkert ett järn också. Det var det där de var så skadade antagligen. Ja. Och du tillhör en av dem kanske, du kanske kommer från Östberlin eller någonting, vad fan vet jag. Men du verkar vara den typen tycker jag. Ja, inte det, nej.
Men du får väl ta och söka ett nytt jobb tycker jag, för att det kommer ju bli kontentan om det här samtalet. För jag kommer ju naturligtvis inte att nöja mig med det här, utan jag kommer att gå vidare. Och du reser inte redan, nej det förstår jag med, för du har inte vet på det. Men det kommer att hända, jag lovar dig. Sen kan vi höra sen när du går och sopar gatorna eller plockar skräp. Och den tjänsten behövs verkligen med tanke på hur folk skräpar ner. De slänger kondomer och slänger munskydd och munblöjor och allting överallt. Det hade varit ett passande jobb till dig tycker jag, med en sån här klov man plockar upp skiten med en säck. Ja. Och skulle jag se att du gör det så skulle jag prata med dig och önska dig lycka till i livet. Jajamän. Vad sa du? Det vill du inte, nej. Nej. Det är väl samma här kanske, men... Ja. Men jag tror inte vi kommer så mycket längre. Nej, utan gå ut och ta kvasten och den här klonen och plocka bajs och skit över det och... Lycka till i livet. Det säger vi. Tjingeling. Hejdå. Ja, nu fick han så allting, den jävel. Har ni hört så jävla dumt han svarar mig? Ja, ni hörde ju inte det naturligtvis. Hur skulle ni kunna höra det? Jag pratar inte med någon. Jag pratar med mig själv bara. Det var ju dialog. Och gott folk. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Där nere. Och så klockan. Just det. Tjena.